Hej och välkommen till Sanoma Utbildnings digitala plattform Campus. Det här är den sida som man får upp om man skriver in portal.sanomautbildning.se i adressfältet för en webbläsare. Och uppgifterna som är här har man skapat genom det mejl man fick när man fick ett konto när man först fick tillgång till Sanomas produkter. Då loggar vi in. Då kommer vi in i portalen. Och det här är alltså ett administreringsverktyg för de digitala plattformarna som tillhör Sanoma Utbildning. Här kan man se att jag har tillgång till Campus. Här uppe i högra hörnet ser man sitt namn och skolans namn. Och sen finns det en menyrad här med produkter. Det är de licenser jag har, de visas här. Licenser, det handlar om att skapa och tilldela licenser framförallt till elever och andra lärare och till sig själv. Grupper, där kan man skapa en grupp, kanske årskurs 8 engelska till exempel. Användare, här lägger man till lärare och elever. Och manual är det där man hittar olika manualer till Campus om man behöver mer stöd och hjälp. Det första man gör när man kommer in här som ny användare är att gå in på användare. Och är det så att man är en beställare som inte själv är lärare så behöver man skapa lärare och lägga till lärare som ska ha tillgång till läromedlen som man har beställt. Och då klickar man här, så skriver man in namn, efternamn, förnamn, efternamn och e-post. Och då får lärarna själva uppstartsmail där det står att det har skapats konton. Och så får de gå vidare själva sen och administrera vidare. Är det så att man själv är lärare och har fått tillgång till Campus, då vill man börja med att lägga till elever. Och är det så att man har haft Sanoma utbildningsläromedel digitalt ett tag så är det förmodligen kanske inte nu man behöver lägga till många elever utan då rör det sig kanske om några enstaka. Och då lägger man till dem här. Och då kan man göra som det står här med namn och e-post. Men har de ingen e-post så kan man också klicka i den här lilla rutan. Och bara skriva namn och sen så lösenord. Är det så att man behöver lägga till många elever det här året? Det kanske är så att man har fått en ny klass eller man är helt ny i Sanomas produkter. Då är det smidigare att klicka på den här. Lägg till från Excel. Då får man upp den här rutan. Och här kan man ladda upp Excel-ark med elevers uppgifter. Här finns också en mall för uppladdning av klasslista. Och den mallen kan man sedan använda och skriva in i och spara och ladda upp här. Så det är så man lägger till användare. Steget efter att lägga till användare är att tilldela sig själv och kanske kollegor, licenser. Och sen skapa grupper och tilldela eleverna licenser. Men det kommer i en annan liten film. Tack så mycket!